yhtään. EM Grensen på 4.95. 7.95. Här är då EM-gränsen 4.45 i stan för damer. Hon har alltså hoppat en massa hopp i daren. Ja, det är lite samma sak igen. Får inte hopp. Och samtidigt innebär det också att Marina Kilipko och Vilma Murto kommer att köra upp om segern idag. Nästa höjd på stavarenan. Det är dubbelt finsk just nu. Arto Tystijärvi är tvåa. Så är vi tillbaka i stavhoppet igen. Saga Andersson. Sista försöket på 4.31. Ska hon följa med landsmaninnan upp på nästa höjd? Ja, klart. Ja. Det är inte dåligt av en tjej som är född år 2000. Hon tillhör ju de bättre i världen i sin åldersgrupp faktiskt. Och det här var ju mycket mer övertygande än Minna Nikkanens hopp. Ja, ett personbästa på 4.37 och klara 4.31 med luft här i tredje. Som väntat i Angelica Bengtssons frånvaro en finsk uppgörelse i stavhoppet. Mm, 4.38 alltså nästa höjd och där har Nikkanen valt att stå över. Det är personligt rekord för Saga Andersson om hon skulle fixa det här. Mm, hoppar de som gjorde på förra höjden så finns det ju alla möjligheter där för Saga. Ja! Nej! Ja, men höjden har hon. Ja, bara det att den kom lite på fel ställe.